Här har vi Storm X, uppföljaren till den prisvinnande stormtampen. En flexande förtröningstamp med inbyggd ryckdämpning. Egentligen ingen större skillnad mot en stormtamp utöver att vi har flätat över den med ett sådant här hölje. Vilket gör att den här kommer i massa olika roliga färger. Linan kommer med slitskydd i öglan och ett slitskydd som löper med linan som man kan ha om man vill. Vissa hemmahamnar tillåter inte att man bara har elastiska förtöjningslinor utan de vill ha en fysisk fjädring på tamparna. Det tycker vi är lite tråkigt, men så är det. Vi rekommenderar att man köper en sån här bungee till. Det är en väldigt smidig liten grej som man kan sätta på efter behov, till och med efter att man har förtöjt sin båt. Så skitsnygg förtöjningstamp.